Välkomna till Folkhemmet, den svenska sovjetstaten som just nu har slutfört sin invasion av Norge. Invasionen av Norge var nödvändig för att förhindra ett längre markkrig mot de allierade makterna som vi just nu befinner oss i krig mot. Nazityskland har sedan länge fallit och Polen är starkt. Jag vet inte riktigt hur det hände. Samtidigt håller ryska styrkor på att pressas tillbaka och Moskva beräknas falla snart. Visserligen finns det väldigt mycket av Sovjetunionen kvar, men i ärlighetens namn vet jag inte riktigt hur det kommer gå med tanke på att jag vet inte om Japan och nationalistiska Spanien befinner sig här, det känns inte rätt. Så länge som vi befinner oss i krig med Japan också så har Sovjet problem. De för ett tvåfrontskrig. Och de allierade känns inte riktigt sådär jättebenägna att blanda sig i Japans angelägenheter. Framförallt innan de själva tjänar på det. Hade vi bara kunnat flytta alla de här divisionerna till att bekämpa det här så kanske det hade sett bättre ut. Sverige befinner sig i alla fall i en bättre situation. Norge är som sagt vårt, vilket gör att vi ska försöka ta fram våra första pansarförband. Sedan ska vi också skaffa lätta luftburna förband. Och poängen är att vi ska ta Danmark. Att öppna en markfront mot fienden är i det här fallet nödvändigt för att försöka avlasta de brittiska och allierade divisionerna i Centraleuropa. Tanken är att vi ska i Danmark etablera en stark front som fienden kan stånga sig blodig mot. Fienden har dessutom landstiget på Gotland med ett nyzeeländskt kompani. Så frågan är om vår gardesbrigad på plats kan lösa det problemet. Gotland är i övrigt isolerat tack vare insatser från den brittiska flottan. Vi ska först kolla vad vår research har för någonting. Vi har Recon Company 14 dagar bort, stridsvagn 18 dagar bort. Bra. Anledningen till att det är bra är för att vi snart kommer vilja ha kunna forska fram annat. Infantry, alltså inget av det här är mer än 100 dagar, vilket gör att jag känner mig tveksam till att avbryta det för de lätta förbandens skull. Men vi ser till att gardesbrigaden på Gotland, som är väl tränad, genast angriper den nyzeeländska brigaden. Förhoppningsvis lyckas de med bragden att trycka bort dem från den delen av ön. Men så länge som nederländarna ger sig av, eller sagt, australiensarna ger sig av, det var inga nederländare. Som ni ser här har vi också två gardesbrigader som håller sundet mot dansken. En brittisk flankningsmanöver. Fan också, de bytte bara ut dem mot en brittisk. Det var inte bra. Vi har dessutom ingen supply här. Jag ska se om vi inte kan bygga en naval base för att få ut lite supply. Det kunde vi faktiskt. Vi ska också se upp till att bygga radarstationer så att vårt flygvapen får bättre tillgång till underlag. Fienden som vi har lyckats spärra in i den här norska hamnen, vi är på väg att vika. Fortsätt anfall. Påbörjat avledande anfall. Herregud, det här går inte bra. De har landstigit för mycket trupp här. Som oturligt nog för de här så har vi faktiskt en armé som förberedde sig för att invadera Finland. Det finns bara ett problem. Vi har valt att avstå från den invasionen. Därför att den skulle bli för problematisk med tanke på alla fientliga marktrupper i det här området. Order. Så vad vi gör istället, det är att vi ser till att
föra fram tillräckligt mycket förband för att hålla... Fortsätt framåt! Vik inte! Fortsätt framåt! Det här är inte bra alls. De har gjort precis det som jag gjorde förut, nämligen lyckats skära av den här delen av Norge. Även om jag inte tror att de fortsätter åt det hållet så är det fortfarande högst problematiskt. Vi behöver få in våra förstärkningar ASAP och se till att svenska armén håller den här frontlinjen. Norra Norge klarar vi faktiskt av att vara utan. Det låter hemskt, men vi klarar av det. Vi ska också forska fram våra fallskärmsjägare. Sweet, det finns danska förband där uppe och det är bra för oss. Det är så färre danska förband. Där kom stridsvagnen som vi genast... För det första ska vi börja forska fram en ersättare det första vi gör. Men vi ska också börja med att sätta den stridsvagnen i produktion. Problemet är bara det att vi får offra produktionen av gevär helt enkelt. Stridsvagn M31 behöver hamna i produktion. Vi har faktiskt tillräckligt mycket flygplan för att skapa två nya jaktflottiljer. Och det borde vi göra. De ska i och för sig inte ha 75. Så, 48. Första jaktflyggruppen etablerar sig. Vi skickar också in andra jaktflyggruppen som också får vara några stycken. Deras roll är att just nu skydda södra Sverige. Och framförallt även utföra jaktsvep över just Danmark. Vi har dessutom tunga flyggruppen här som vi ska flytta ner. De ska inte längre sköta sina bombanfall uppe i norr utan de ska ägna sig åt att bomba Danmark. Vi ska se hur det går med slaget här. Just nu behöver vi faktiskt förstärka mer här. Jag hoppas att befälet som har hand om mina trupper här förstår den delen. Som sagt, det spelar egentligen ingen roll om de rör sig uppåt eller inte. Det gör verkligen inte det. Huvudsaken är att vi antingen binder eller krossar fiendens brigad här. Men de har fyra danska förband där. Trevligt för oss. Vi har dock en rad med varningsmeddelanden här som jag bara ska trycka bort just nu. Framförallt så gillar den inte att jag skapar förband utan en template. Men då vi faktiskt har Create Empty. Och frågan är då bara, hur vi ska göra med våra stridsvagnar. För det kan bli lite knepigt. Det... Ja, jag har bestämt mig. Vi bygger hela den här divisionen mellan den här brigaden baserad på medium tanks. Minimalt med understöd här. Vi kan faktiskt lägga till en motoriserad. Vi
kan faktiskt fixa lite motoriserat infanteri, därför att vi har mer motoriserat än vad vi har resten. Sedan engineers, recon, maintenance, logistics och signalkompani. Folkhemmets pansargardes pansarbrigad kommer. Ja, alltså de här kommer inte vi träna, utan så fort vi får en break i slaget så kommer några av våra mer erfarna brigader att omvandlas. Vi har inte manpower till att slösa med våra trupper. Dock så kommer Gotland antagligen att falla. Därför att jag tror inte att vi får dit vår flottbas tidigt nog. Men det återstår att se. Jag tror Gotland kommer falla. Jag tror inte Gotland kommer kunna hålla stånd. Men den här luckan måste vi hantera innan vi kan vända armén mot Danmark. Just nu är de väldigt många i den där luckan, så anfall, anfall, anfall. Vi ska se om det fungerar, det gör det inte. Jag tror att fienden där är för många. Vi har visserligen flygande stöd på vår sida, men om vi bara kan få bort de här jäklarna så kanske vi har en någorlunda chans i alla fall. Som tur är så envisas de i ständiga motanfall och det är bra för oss. Bra, vi har lyckats ta ena punkten. Nu kan vi anfalla från tre håll och trycka de jävlarna ut i Nordatlanten. Fienden försöker landstiga i Karlskrona, men det har vi koll på. Det kommer inte lyckas. Våra förband där är för väl etablerade för att det ska funka. Problemet är nu 9:e gardesbrigaden som är helt avskurna. 9:e gardesbrigaden kommer att förloras om fienderna väljer att anfalla. Bergsjägarbrigad, anfall! Ja, det gick inte så bra. Vik inte en tum! Håll positionen! Ah, de har en liten ö där bakom som de kan retirera till. Det är inte bra alls. Flera brigader från Siam har dessutom landstigit. Vad vi ska göra nu dock är någonting fullständigt hemskt. Vi ska förbättra våra relationer med Finland. Vad vi just nu så... helvete, fienden har landstigit nära Luleå. Det är inte bra alls. Fienden har dessutom landstigit mellan Norrköping och Stockholm. Samt nära Oslo. Jag är inte speciellt orolig för någon av dem. Om det inte vore för det faktum att jag inte har någonting att förstärka med. Fienden anfaller visserligen Luleå, men Luleå har tillräckligt försvar. Nationalistiska Spanien gick med i axelmakterna. Det är för sig bra, därför att det innebär att på kontinenten kommer nu. Bra, då kan vi stryka alla order från den här armén. Därför att vi behöver inte mer än tre förband där. Nu kallade Japan dessutom in dem som sina allierade, vilket förhoppningsvis innebär
att de allierade får lite mer bekymmer. Faktum är att jag ska nog behålla bergsjägarna här. Det här är bergsterräng. Så länge jag kan hålla fiendens trupper bundna på den där lilla ön så kommer vi att vinna den här fighten. Och det innebär att jag kan använda resten av armén för att hantera resten av de allierade landstigningarna. Åh, helvete. Det där var dockyard, inte en naval base på dem. Som sagt, vi har dessutom helt slut på manpower. Vi kan justera det. Genom all adults serve. Just nu har vi nämligen service by requirement. Så då, nu skickar vi i princip alla vuxna personer i Sverige ut i kriget. Och det kan komma att vara nödvändigt. Fienden har fortfarande inte bemödat sig att ta hela Gotland ännu, vilket är faktum är rätt dumt av dem. Men vi ska skicka flyggruppen, andra bombflyggruppen från Gotland i alla fall. Så att de kan... Marinflygsgruppen har utplånats, så den... Vi ser till att de inte behöver flyga uppdrag i alla fall. Sen vi avslutar deras. Gibraltar har fallit. Som sagt, det här är bra för oss. Det distraherar nämligen våra fiender. Så marinbombgruppen hålls tillbaka tills dess att de har lyckats förstärka sina antal. Och vi tillverkar inte stridsvagnar i en tillräckligt hög takt. Vi behöver tillverka stridsvagnar i en lite högre takt än så. Men vi har slut på i princip allt. Ja! Ja, befäl! Uppfattat! Ni får röra er ner till Luleå. Eller till Oslo. Och hjälpa till med motanfallet där. Och första brigaden kan också få gå ner och hjälpa till vid Stockholm. Bulgarien vill inte skicka gevär till oss, de jävlarna. De här enheterna behöver nå Luleå och anfalla fienden så snart det är möjligt. 14:e gardesbrigaden kommer inte kunna hålla det här anfallet om det fortsätter i den här stilen. Och tappar vi Luleå så kan fienden få ytterligare en hamn att skeppa in trupp via. Och då får vi göra om allt vi gjorde i Nordnorge igen. Förhoppningsvis inser... Och de höll! Sweet! De höll! De höll precis så länge som det krävdes tills att förstärkningar skulle anlända. Håll position! Ja, befäl. Vi har visserligen tappat Luleå, men vi kommer kunna motanfalla i princip omedelbart. Order. Det hjälper inte att båda er att anfalla, men ska vi helt ärlig. Uppställning. Vi går dit. Vi kommer vara tvungna att anfalla över floder på sidorna nu mot den fienden som faktiskt har ett... Ja, herregud, de skeppar in mer trupper. Uppfattat. Det här är inte bra alls. Vad som dock är bra är att vi precis fick våra uppgraderade stridsvagnar. Stridsvagn M42. Vi kan också forska fram... Vi kan faktiskt forska fram M45-man. Vi får helt enkelt nöja oss med att isolera Luleå så länge. Fienden anfaller Göteborg. Faller Göteborg, då har vi stora problem, får jag väl erkänna. Uppställning. Men var är de förband som ska förstärka?
så. Jag glömde faktiskt bort att det går att transportera trupper fortare genom att använda infrastrukturen. I princip så är det en simulering av att de åker järnväg istället för att de marscherar. Uppgraderade fältsjukhus, det är bra. Vi uppgraderar även våra signalkompanier. Ah, intressant. Latvia, alltså Litauen, valde att gå med i Sovjetunionen. Det var ju trevligt. Nu ska vi bara krossa fiendens landstigning här. Så. Men det blir enkelt, för de har inga resurser. Samtidigt så har våra gotländska styrkor förärats med ytterligare en hamn på ön. Det är ett beslut jag antagligen kommer att ångra nästa gång tiden anfaller den. Men nu ska vi svepa britterna bort från västkusten. Vi har också fått förbättrade pansarvärnsvapen för vårt infanteri. Så där ja, då ska vi bara skjuta ihjäl resten av britterna som landstigit. Framförallt de där britterna som tror att de just nu kan anfalla Göteborg. Åh, fienden beslutade sig för att försöka med en landstigning i princip samtidigt. Det var dumt av dem. Jag tror vi skickar tredje brigaden för att hjälpa till med ett anfall mot landstigningen nära Stockholm. Vi skickar även sjunde brigaden för att ta hand om fienden i Lappland. Frågan är om det finns några britter kvar i Luleå. Det kan vara så att de har stuckit. Och om det finns det så kommer jag bara känna mig dum. Nej! Fienden fanns inte kvar i Luleå. Det innebär dock att vi ska påbörja massiv uppgradering av våra försvarsverk där vi har trupp i nuläget. Göteborg, Oslo, i princip varenda ställe som har en hamn ska få mer beskydd. Fienden på den ön kan vara redo att dö. Nej, det är de inte. De verkar klara sig rätt bra där ute, så vi låter dem hålla sig ett tag till. Jag skulle i och för sig helst välja att inte använda tre förbannade brigader bara för att hålla dem på. Grekland har kapitulerat. Så, bra. Flyttar vi ner er trupper till det centrala landet. Och trycker bort britterna från Södertälje, Nyköpingsområdet. Mycket bra. Vi behöver fortfarande forska fram mer saker. Framförallt bör vi forska fram mer saker till våra understödjande kompanier. Får se då här. Vi har 18 stridsvagnar, vi har 80 stridsfordon. Ja, befäl! Uppfattat! Tredje brigaden är i och för sig ett lämpligt
De får uppgraderas till gardespansare, vilket innebär att de behöver lite mer av väldigt mycket. De döps nu om till tredje gardespansarbrigaden. Det sker en fight mellan mina konvojer och Danmark. Jag vet inte om fienden har landstigit med mer trupper här eller vad det är som händer, men de verkar vara rätt sugna på att återta den där hamnen, men det kommer inte hända. Vi ska också se till att producera lite mera av det där. Det hjälper inte riktigt att fienden verkar vara aningen förtjust i att riva upp min infrastruktur. Jag vill se hur det går för Spanien. Spanien slåss just nu antagligen mot Frankrike. Och det går ja, det verkar gå hyfsat för dem. Det faktum att de verkar hålla Spaniens stången är faktiskt bra, både bra och dåligt. Som sagt, jag vill att Sovjetunionen lyckas repa sig, men Moskva är verkligen en knapp mål från att falla. Allt beror på hur mycket försvar Moskva har runt huvudstaden. Leningrad har ju till exempel fallit i Polen av alla jävla länder. Så vi har lyckats hantera fiendens, eller nästan alla av fiendens i landstigningar, så det är bra. Vi behöver fortfarande olja och gummi, vilket vi nästan inte har någonting alls av. Och den enda som faktiskt har kunnat leverera det till oss, det är Sovjetunionen. De kan vi inte lita på det ämnet längre. Får se nu här vart vi behöver rekrytera fler gardespansarbrigad, eller ännu en gardesbrigad i alla fall. Gardesbrigaderna är mina vaktförband. De håller erövrad terräng. Uppfattat. Så, du ska till Narvik. Ja. Du ska dit. Eller du ska fan med dit. Jag litar inte på... Jag litar inte på att de gör uppställning. Som jag säger, så. Nu är de här visserligen purfärska förband, men sen så ska vi ha ett förband där också, men vi ska som sagt ha ett här också. Som får agera mer eller mindre spärreförband. Om fiendens förband här dock fortsätter att bara anfalla rakt på, så... Uppfattat! Jag ska också träna upp ytterligare en brigad som vi eventuellt kan skicka till Gotland. Jag behöver nämligen båda delarna av Gotland, om jag ska vara helt ärlig. Marinflygbombgruppen verkar återhämta sig långsamt dessvärre. Vilket även påminner om att vi behöver... Jag behöver hitta någonting som jag kan dra ner produktionen av. Men nästan all... Vi avslutar helt enkelt vår produktion av bombplan. Men jag har förlorat två fabriker. Å andra sidan, jag kan bygga fler, så det är väl vad jag borde göra.
Men absolut prioritet, det har våra förband och hamnstädernas försvar. Så. Jag har... det där jag har tappat två fabriker. Synd för britterna. Jag menar, de gör sig mödan och landstiga och så helt plötsligt så dyker tre armébrigader upp. Det kan ju inte vara så trevligt för dem. Och se, var mer kan det finnas britter? Saken är det, jag var övertygad om att jag hade 20 fabriker. Den hade jag tydligen inte. Det kan vara så att flygräder har förstört några också. Tydligen så tycker spelet att vi saknar... Jag tänker faktiskt upplösa tunga flyggruppen. Jag tänker också säga till Sovjet att vi inte längre önskar bygga deras PE-8. Sovjet har verkligen fokuserat på sina IL-16. De har inte brytt sig om så mycket annat. Det är faktiskt lite trevligt att se att de är så lojala mot ett koncept. Men när det kommer till stridsvagnar så känns det som att de verkligen borde veta bättre. Än att bara köra T26. Oh god. Vänta. Jag var lite orolig att de skulle förklara krig mot mig, men tydligen så förklarar Förenta Staterna krig mot Tredje riket. Men bara det finns inte så mycket Tredje rike kvar. Problemet ligger i om Förenta Staterna väljer att gå med i de allierade. Då kan jag garantera att vi får jag och min stora käft. Det värsta av allt är att det här hade inte varit ett problem om inte om Storbritannien bara hade skitit i att köra sin intervention tidigt, och då hade det här inte varit ett problem. Då hade jag lugnt kunnat angripa Norge och Danmark i samband med att nazisterna gjorde det och kallade det en befrielse. Det hade liksom inte varit lika kontroversiellt. Men nu så kommer de antagligen att gå med i kriget mot mig i princip när som helst. Våra reparerade förhållanden med finnarna verkar dock gå relativt bra. Men om amerikanska trupper blandas in i striderna med Sovjet, alltså då vet jag inte vad som händer. Å andra sidan, det finns också möjlighet att Förenade Staterna går rakt på Japan. Det är möjligt, jag tror inte på det. Men det är möjligt. I alla fall, var jag... Där kom det. Jag tror att vi skippar produktionen av naval bombers och istället bygger transportplan av typen Yuki-52, ironiskt nog. Problemet är att jag tror inte vi kan bygga särskilt många. Jag hade tänkt att försöka skaffa fallskärmsjägare, men...
tydligen tar ett tak och bygger. Dessutom så störs vår fabriksoutput av det faktum att vi antagligen saknar folk i industrin som kan ha förmågan att bygga saker åt oss. Filippinerna är vi nu i krig mot. Sverige mot Filippinerna. Ja, det är precis lika löjligt som det låter. Och jag tror faktiskt att vi slutar där och helt enkelt nöjer oss med den progress vi har nått hittills. Jag kan inte sitta och spela i en och en halv timme varje gång vi gör det här. Det kan bli lite fånigt. Men tack för att ni har varit med oss, och nästa gång får vi se vad som händer när Förenta Staterna ger sig in i konflikten. Jag är helt ärligt orolig för det. Ha det bra, syns nästa gång.